Då vill jag välkomna Ellen Ekman, serietecknare och aktuell med sitt andra album, blir det va? Ja. Lilla Berlin, Mina vänner. Jag ska visa upp omslaget här på boken. Så här ser den ut. Och du tecknar serien för Metro. Ja, precis. Ska vi inleda med en så här traditionell sportfråga. Hur känns det nu när boken är färdig? Ja, precis. Ska jag svara på traditionellt sportsätt då? Väldigt, väldigt vagt. Ja, men det låter väl bra. Nej, men det känns jättebra. Ja. Jag glömde med att och välkomna dig hit förresten. Vi är jätteglada att du vill hälsa på. Här är Folket i Bilds monter på bokmässan. Vi har ju träffats tidigare och då berättade du att serien skojar om ett gäng ganska ängsliga storstadsbor. Vad betyder det? Det betyder att de oroar sig från allt vad de ska göra med sitt liv och vem de ska vara ihop med till vilken som är den bästa vinkeln att fota sig på Instagram. Att ha den fräckaste frisyren och ja, sånt. Världsviktigt. Såna där nojor som vi alla brottas med kanske? Ja, antagligen. Idén till Lilla Berlin, var kommer den ifrån? Jag fick idén, jag gick på en skola som heter Serieskolan i Malmö. Och där fick vi som uppgift att hitta på en strippserie till Sydsvenskan. Att den skulle gå som gästserie i Sydsvenskan i en vecka. Och då var jag nere där på Mellan i Malmö och tyckte mig se de här typerna som huvudkaraktärerna i serien stryker under på Mellan. Så jag tyckte att de skulle få en egen serie av de här ängsliga typerna. Kan man säga att Lilla Berlin är en slags hyllning till de här ängsliga typerna på Möllan? Ja, man kan ju se det som en hyllning. Jag ömmar ju för dem. De har ju ganska jobbigt. Oroar sig över mycket saker. Så att, det kan man säga. Sociala medier som Facebook och Instagram spelar en ganska stor roll i serien. På vilket sätt då skulle du säga? Ja, alltså jag är själv ganska intresserad av sociala medier och ganska upptagen av sociala medier själv. Och jag tycker det är intressant hur vi hur vi kommunicerar med varandra och hur vi förändrar våra sätt att leva utifrån sociala medier. Och jag brukar, så här, min mamma brukar alltid klaga på sociala medier att vi har tappat så här, den mänskliga kontakten. Vi bara kommunicerar via de här medierna, men jag tycker inte riktigt att det stämmer 100%, för att det är ju mycket spännande och, som kommer ur att kommunicera genom dem. Jag har skaffat flera nya kompisar genom Instagram till exempel. Det är liksom, det händer just nu och jag började teckna serien samtidigt som jag började använda sociala medier också. Så det har gått lite hand i hand kan man säga. Ja, det kan man säga. Jag har ju jättemycket kontakt med mina läsare också via sociala medier. Och för mycket inspiration att de kommer. Jag tänker lite grann att sociala medier också har en bekräftande funktion. Mm. Håller du med där? Och vad tycker dina karaktärer om det, tror du? Ja, det blir lite konstigt. Vi pratade om det en gång förut, att jag kan, här, man kan lura sig själv nästan till och med. Att jag har gått igenom mitt eget så här, Instagram-flöde och kollat på bilder som jag har tagit av mitt liv. Och tänkt så här, det där ser ganska nice ut, ganska trevligt liv. Fast att det är ju inte
inte alltid det. Det är ju ofta ganska jobbigt och tungt också, men det syns inte. Men att man kan till och med lura sig själv liksom, med de här bekräftande likesen som man får. Just det, och att man kan sålla lite grann kanske vilken slags bild man vill visa upp för andra, för vänner och... Ja. Och sen så får man en negativ kommentar och då brakar allt. Då faller hela världen. Jo, vi har ju träffats förut, Ellen, och då pratade vi lite grann om att serien skojar om ett gäng... Och då är de dels lite ängsliga, de här storstadsborna, men också, ja, den skojar om en grupp som tror att den har ryggen fri, sa du då. Exakt. Vad menar du, vad tänker du kring det? Men jag tänker så här att man är ganska van att se humor och satir som kanske skämtar så här om, som verkligen sparkar väldigt högt uppåt. Som sparkar mot att man skämtar om typ kungahuset eller borgare, kapitalister med hög hatt typ. Men att den här gruppen människor som ser den handlar om att det är, som du säger, att man, det är en grupp som tänker att de har ryggen fri för att de kanske har gjort en feministisk analys, de kanske, jag vet inte, sorterar och tycker att de ska få stoppa sin korv i fred typ. Då är det ganska kul att avslöja dem också, vilket innebär att avslöja mig själv också, för jag anser att jag skojar om mig själv i min egen bekantskapskrets. Så sparka rakt i sidled kanske istället. Ja, just det. Men på vilket sätt vill du avslöja dem? Men jag tänker att alla bär på en viss dubbelmoral. Det kanske är någon snubbe som tycker att han är skön men som kan fälla en sexistisk kommentar ändå. Och då tycker jag att det är roligare att skildra kanske sexism genom att klä på personen som uttrycker det i en liten trendig skjorta och en trendig mustasch istället för att så här, ta den enkla vägen och göra honom som en så här snuskig gubbe typ. Ja. Ja. Om du förstår vad jag menar. Ja. Jag förstår precis. Dina filurer eller dina karaktärer i serien är ju hyfsat lika varandra. Mm. Både till så här, längd och kroppsform. Jag tror du sa att de ser ut som ett gäng barba pappor eller liknande. Och det är ett medvetet val om jag har förstått det rätt. Mm. Precis. Man pratar ju mycket om karaktärsdesign. Jag har gått serieskolan i Malmö. Och att så här, man kommunicerar direkt med bilden och att man ska så här, förstå typen på en gång. Men också när man tecknar, det är så svårt att kommunicera bild, för så fort man formger något på ett speciellt sätt så sätter det igång någon sorts fördomsreflex om vem den personen är. Om jag ritar någon liten typ med någon liten gullig näsa och blont hår så blir den personen väldigt snäll, kanske. Att man liksom bestämmer på en gång hur de här människorna ska vara. Vem som får vara stark och vem som ska vara svag och dum och elak. Kanske ofta ritar elaka människor med en smal näsa och jag vet inte. Det är ett sätt för mig att så här, hålla de här karaktärerna ganska öppna och så här, försöka spjärna emot att gå på så här, fördomsreflexen om hur människor ska vara. Stereotyper eller liknande? Så det... Ja, okej. Okay. Så att du försöker göra lite tvärtom då, eller har du funderat på det? Ja, ofta. Jag skriver mina manus och sen så är det som att jag rollfördelar dem ofta. Till, så här, vilka ska... För att de är ofta ganska ämnesspecifika i mina serier. Så tänker jag, vem ska prata om det här ämnet? Och så tänker jag, det kanske Otto ska göra. Nej, fan, det är så typiskt att han ska göra det för att han är si och så. Och så får man så här byta. Och det är lite spännande att se vad som händer när man byter casting på sina rollfigurer. Just det.
Skulle du säga att din serie är politisk? Alltså den är ju verkligen inte, den går ju inte i traditionen politisk satir. Det gör den ju inte, men att den är politisk kanske i att den skildrar samtiden som vi lever i. Och färgas av det jag ser och upplever som politisk person. Vad kan det vara för någonting då? Jag har till exempel, jag kan känna så här, mig ganska trött på att folk klagar på min generation. Att man säger att vi är bortskämda och lata och borde skaffa jobb. Och så är det alltid så här 40-talister som säger det. Som jag tycker fick så generationsjackpot. Min mamma och pappa fick verkligen generationsjackpot och var så här unga i en tid när det fanns jobb och när det fanns bostäder och man hade frihet att engagera sig politiskt. Så det är en sån grej som jag gärna vill uttrycka med serien till exempel. Fan, vi kämpar på så gott vi kan. Och är det någon generation som är curlad, jag läste någon som skrev det, så tycker jag att det är typ är 40-talister istället för oss. Så det finns en del kritik insmugen i serien ändå? Ja, ibland. Ibland är det totalt nonsens bara. Också. Förstår. Prutskämt och sånt. Det gillar vi. Ja. Jag tror att du, jag har nog läst det att din serie ändå är ganska uttalat feministisk. Men att du kom på dig själv med att göra dina kvinnliga karaktärer lite för duktiga. Alltså att de blev ett slags lärare eller vad man ska säga. Exakt. Och fick så här, utbilda de manliga figurerna. Mm. Kan du berätta lite om det? Ja, men det kan ju bli, man vill så gärna göra liksom. Jag ville så gärna göra mina kvinnliga karaktärer till hjältar på något sätt. Jag tyckte att det saknades en serie där de fick vara starka och ge svar på tal och liksom vara huvudpersonerna. Men någonstans blir det ganska endimensionellt också om de bara får, alltså i egenskap av att ha varit duktig flicka. Så blev jag så jätteledsen när jag kom på att jag hade gjort dem helt perfekta utan några fel. Och att alla manliga karaktärer fick vara de som så här bar på neuroser och skavanker. Så då fick jag se till att göra dem lite osympatiska också. Så om du tittar tillbaka på jämför med ditt första seriealbum, eller de första serierna du gjorde, märks den förändring där då mot hur det är nu? Mm, det tycker jag. De får fortfarande ge svar på tal. Mm. Det finns många situationer som det behövs fortfarande. Men de får också vara lite sviniga. Det låter bra det. Ska vi se. Den här, vi pratade lite grann om den här sociala medier och den bekräftande funktionen. Mm. Den här strävan att visa upp en lyckad fasad, vad tror du den kommer ifrån? Är det typiskt vår generation skulle du säga? Alltså det är så svårt att komma ihåg hur livet kändes när man inte visade upp allt man gjorde som en lyckad fasad. Jag har så himla svårt att svara på den frågan. Så jag försöker komma ihåg hur det kändes innan jag skaffade Facebook och jag hade Lunarstorm. Jag vet inte. Jag kommer inte ihåg. Att väldigt mycket, tänker jag, handlar om att vår generation gör allt inför publik nästan. Ja. Att det blir ett slags skyltfönster mot yttervärlden på något sätt. Och vi får fundera på hur det skulle vara om inte det där fanns. Ja. Du har ju vunnit Nordens största seriepris. Yes. Ponduspriset av Frode Överli och Håkon Strand. Och det fick du, var det ett år sedan här på bokmässan? Exakt, ja. Vad betyder det? Alltså då hade jag bara tecknat serien i drygt ett halvår och var fortfarande lite så här, vad fan håller jag på med? Vad är det här för något? Och fick så jättefina kommentarer från läsare och så, men trodde liksom
inte att branschen hade upptäckt det. Det var som ett branscherkännande. Det gav jättemycket energi faktiskt, verkligen att så här fortsätta att teckna och som att jag var någonting på spåren i alla fall. Fram tills dess hade du tvivlat lite grann på din egen förmåga så, eller? Ja, ibland. Det är väl mänskligt, antar jag. Ja, absolut. Hur skulle du säga att seriebranschen är att vara i? Jag tror att du berättade någon gång att den fortfarande är ganska vit och manlig. Mm. Har du ändrat dig kring det, eller är det samma? Precis, här träffades vi i våras. Ja. Den är fortfarande ganska vit och manlig. Ja, det är det. Och det är ju ett problem som sträcker sig från liksom serieutbildningar till så här, vilka som sitter och plockar in serierna på tidningarna. Och det är ju genomgående i alla led. Och det är synd för att serier är sånt starkt sätt att uttrycka sig på. Så det är synd att inte det finns ett bredare spektrum av berättelser som vi får genom serier. Ja, hur tänker du kring just serier som format? Att just om man vill rikta sig till en annan slags publik, mindre läsande publik eller vad man ska säga. Mm. Har du funderat något på det? Alltså jag tycker att det är så himla... jag märker verkligen att det är så effektivt att kommunicera med bilder. Jag tycker vi lever... Eller, nu har det ju varit valår och det har ju varit ganska politiskt. Och jag tycker att det är så kul att det har pratat så mycket om feminism och rasism och efter att ha liksom varit i den här perioden innan typ finanskrisen när det bara var typ modebloggar sånt. Men så märks att folk är intresserade av det och att det är effektivt att kanske dela en serie, att man kommunicerar så snabbt med en serie och att det kanske sätter fingret på någonting man har velat förklara i en längre artikel, men ja. Att det kan förklara lite krångliga sammanhang fast på ett enkelt sätt så. Ja. Jag förstår. Och nu är det aktuell med Mina vänner. Ja. Och det är samlade serier under 2013 och 2014 då i Metro. Precis. Planerna för framtiden så där, går det att säga något om dem? Det enda jag vet är att det kommer en tredje bok i vår. Så det är det jag vet. Sen fortsätter jag teckna för Metro. Och sen framöver vill jag jättegärna rita andra serier också. Jag har manus i byrålådan som väntar just nu. Men jag håller på med det här på heltid. Men det vill jag gärna göra också. Någon annan gång. Ja, för jag har hört om den här Doris och Bettan heter de, va? Mm. Är det de som är på väggen där bakom? Det är inte de. Nej, det är inte de. Nej. Men det är de som slåss och super och som det är mina, åker på semester ihop. Exakt, det är mina actionhjältar Doris och Bettan. Just det. Som jag har tecknat av sådana klassiska action-serietidningar och så stoppat in dem. Jag hoppas att det blir en bok och jag hoppas att det blir en lång film. Också då, Hollywood långfilm. Det ser jag fram emot. Jag tänker om vi säger så här, om 10 år. Mm. Hur är lilla Berlin då? Alltså, är vi fortfarande så digitaliserade och beroende av det här sociala medievärlden? Mm. Det är som att svara på vad man själv kommer vara om 10 år. Jag vet inte. Jag vet inte, jag är inte trendanalytiker. Det är så svårt att svara på. Du får snula på den. Ja. Jag är jätteglad att du kom hit. Mm. Och nu säljer du några av dina böcker här i montern. Precis, 140 pix. Och så får du lycka till. Tack så jättemycket. Tack för att ni lyssnade.